Är du lite hungrig, älskling? Ska vi gå och ge dig lite mat? Vad ska vi käka idag då? Oj. Just nu så ger vi Tindra allt möjligt. Hon äter mycket så här, små burkar med mat och så gör jag egen mat till henne. Vad är du sugen på? Men sen får hon även ersättning blandat med bröstmjölk, för hon accepterar inte bara ersättningen. Jag har lite pastagratäng. Stroganoff med biff och ris. Farmors kalops. Ingen av dina favoriträtter hemma tyvärr. Anledningen till att jag vill sluta amma är för att hon har fått tänder och det gör ont. Men sen så kan det ju vara bra för mig också, för nu kan ju någon annan ta hand om henne lite och typ mata henne och så. Hon blir inte lika låst till mig. Jag var ju där. Så duktig! Nej, sluta! Ingenting blir bättre av att vara sur tjej. Jag har inte typ tagit bröstet ifrån Tindra. Jag har bara erbjudit andra grejer istället. Och när hon tycker det är gott och det funkar bra så blir hon blir inte hungrig efter bröstet. Ibland kan hon bli lite snuttig, men då försöker jag med nappflaskan eller nappen eller snuttefilten. Och det funkar oftast väldigt bra. Ja. Nej, du vill inte ha mer. Nej, du har varit duktig och ätit mycket ändå. Är det någon som behöver sova middag? Det var jättelänge sedan du sov. Du kanske vill ha nappis? Vill ha vatten? Ja, det har ju varit väldigt viktigt för mig med amning. För att jag liksom vill att sprida budskapet om att det är någonting fint som inte ska liksom sexualiseras. Och jag har varit väldigt så här, på med det och gjort en hashtag och allting liksom. Och nu är det dags för mig att sluta. Så jag har lite blandade känslor om det.